Nu fortsätter nämligen Nyhetsmorgons temavecka om självmord. Och sedan det pratades självmord igår här i Nyhetsmorgon så har 4 personer i Sverige tagit livet av sig. Och det här är den vanligaste dödsorsaken bland unga. Liselott Ek som är med oss den här morgonen var på utlandssemester faktiskt när det helt obegripliga och ofattbara hände. 19-årige sonen Kristoffer tog livet av sig. Välkommen hit. Tack så mycket. Välkommen också Ulla-Karin Nyberg som är överläkare och självmordsforskare. Tack. Vem var Kristoffer? I alla fall utåt sett då, som jag förstår nu, en väldigt glad, positiv, busig. Han hade alltid något bus och spratt för sig. Kille som var jätteduktig i skolan, jättemycket kompisar, han har aldrig varit mobbad. Hade alla förutsättningar som man kan tänka sig. Både praktisk och teoretiskt duktig. Men som jag förstår nu så har han ju burit oändligt mycket inom sig. Han hade svårt att prata om sig själv. Men mer än vad jag kunde förstå. Alltså jag såg inte han som någon potentiell självmordsbenägen människa. Utan, när min syster ringde och sa att hon hade fått ett sms, eller det hade kommit ett sms att han skulle ta livet av sig, så tänkte jag, sa jag bara, åk och hämta han, för det är klart att inte han gör det. Men så var det ju inte, utan nästa gång hon ringde så bara skrek hon i telefonen, han är död, han är död. Och du var utomlands då, ja, på semester med din dotter. När din syster ringer och säger att din son har tagit livet av sig. Ja, det var ingen rolig resa. Så vi kom på torsdagen och på onsdagen släppte jag av Kristoffer hemma hos min syster för han skulle hjälpa henne att jobba hemma hos henne. Och då säger han, mamma, nu ska jag ta nya tag. Bra, Kristoffer. Och på lördag ska jag ta hem mina gamla kompisar. Och vi ska ha lite fest och sen ska vi gå ut. Men han kom ju aldrig ut, utan det var ju en planerad avskedsfest som jag ser den nu då. Men och du förstod inte alls innan att han mådde så dåligt som han uppenbarligen mådde? Att han mådde dåligt visste jag av olika orsaker. Han hade inget jobb och det hade blivit slut med hans tjej. Men från det så ser ju jag det här, om man har livet här och självmordet här, så att de ska mötas. Den vägen är så himla lång och svår att förstå. Att man verkligen tar sig den där sista biten och gör detta. Och nej, han hade ju sagt, jag har inget att leva för. Så det är klart att du har. Du är 19 år och det är din första tjej. Du kommer att träffa många tjejer. Och nästa gång så är det kanske du som gör slut. Vi pratade om det och så. Men trots det så har han ju haft jättemycket inom sig som han har gått och burit på. Som inte jag har förstått. Ryggsäcken har ju varit knökfull alltså. Hur upplevde du tiden när du fick reda på att han hade begått självmord och även tiden efter? Hemresan var ju fruktansvärd. Vi satt och grät. Jag tänkte sen, undrar vad de har tänkt på flygplanet. Vi satt och grät hela vägen hem från Egypten då. Och sen på måndagen, vi kom hem på söndagen och sen på måndagen så var vi på jobbet och pratade om det. För mig har det varit viktigt att prata om detta från första början. Och på alla nya arbetsplatser som jag har kommit så har jag berättat i mina grupper att vad som har hänt. Och jag kan ha vissa dagar där jag är ledsen och vissa dagar så har jag lätt för att gråta. Andra dagar går det bra att prata om det. Men för mig har det varit viktigt att prata om det. Vi pratar ju jättemycket om Kristoffer hemma. Och det är ju en del i min sorgebearbetning. Hur länge sedan var det här? 2006 hände detta. Och hur skulle du säga att du liksom mår idag? Hur mycket av det bär du fortfarande med dig själv? Jag tycker det är viktigt att skilja på sorg och saknad. För saknaden kommer aldrig försvinna. En del av mitt hjärta är bortslitet. Men sorgen måste jag lära mig att leva med. Och jag är en positiv människa i mig själv. Och jag tycker det är viktigt att mitt liv kanske vara i 30 år till. Och ska jag då må dåligt de här 30 åren eller ska jag fortsätta leva? Jag får ju inte tillbaka Kristoffer. Men med det är inte sagt att jag då inte saknar honom, för det gör jag verkligen. Och jag skulle ju göra vad som helst för att få tillbaka honom. Men nu är läget som det är och då måste jag lära mig att leva med detta.
Däremot så har jag ju en önskan om att kunna komma ut och prata med barn i skolor och så om detta och hur viktigt det är. För mobbningen börjar ju ganska tidigt i skolorna och barn mår dåligt långt ner i åldrarna idag. Mm. Så, och vi är ju nere i 10-årsåldern på barn som tar livet av sig. Och när jag var 10 år, jag tror inte ens att jag visste vad ett självmord var för någonting. Jag tror inte jag visste det. Nej. Det här att prata om det, våga berätta och att våga fråga ifrån det andra perspektivet. Mm. Hur är vi där, tycker du? Ja, vi är väldigt rädda för att göra fel. Så att det behövs ju verkligen sådana modiga människor som Liselott som kan gå ut och tala om att det här går att prata om på ett ganska enkelt och vardagligt sätt. Det är inte egentligen orden som är så viktiga utan att man gör sig tillgänglig, att man visar sig medmänsklig. Att man följer upp när någon signalerar att man mår väldigt dåligt och kanske till och med att man funderar över om livet är värt att leva. Då måste det finnas någon där som ställer en följdfråga. Men hur tänker du nu? Tänker du på döden? Nu blir jag orolig för dig. Kan jag göra någonting? Så att det gäller både innan katastrofen har hänt och när den väl har hänt att vi måste vara tillgängliga som medmänniskor. Hur reagerar människor när du berättar om Kristoffer? Om jag bara tar ett exempel, om jag har suttit i en matsal på en arbetsplats och berättar, någon frågar hur många barn har du? Jag har 2. Ja, var bor de då? Jag har en i Helsingborg, en dotter i Helsingborg och så har jag en son i himlen. Mm. Och då ser man direkt vilka som inte klarar av det, för de tar sin bricka och går eller så blir de jättetysta och tittar inte upp mer. Jag kan förstå den reaktionen, men vi är rädda och det är skamfyllt. Man måste kunna förstå den reaktionen eftersom du har ju upplevt absolut. Det absolut värsta en förälder kan uppleva. Det är ju en mardröm, det du beskriver. Mm. Men samtidigt så pratar du om skam. Skam för vad? Nej, men jag tror många ser det som jag vet när vi stod på jobbet den där måndagen och hade berättat det, så sa Caroline, när vi stod där några stycken, är vi en dålig familj, mamma? Och då var det en annan på jobbet som sa, nej, det är ni verkligen inte. Och jag tror många tänker att det här sker i ett visst klientel eller att man har det dåligt hemma eller så, men jag tror inte det handlar om det. Det handlar inte om någon klassfråga eller så, det tror jag du kan bekräfta. Utan det här handlar om att det finns överallt och vi är dåliga på att ta hand om varandra. Men nu kommer vi in på det här med stödbiten. Vad finns det för stöd när någonting sånt här har hänt eller händer? För de som drabbas så finns det ganska mycket, men det är ont om rutiner. Det vi jobbar för är ju att det ska finnas ett program som alltid erbjuds och sen kan man tacka ja eller tacka nej. Det finns ju en anhörigförening, till exempel SPES, det finns Suicide Zero, det finns en massa ideella organisationer och vården finns. Mm. Men det här att leta sig fram, och särskilt, det kan faktiskt vara så att man som anhörig också skäms, det möter jag ofta. Att man tänker, precis som du säger, är vi en dålig familj? Har vi misslyckats i vårt föräldraskap eller som syskon? Och det är absolut inte det handlar om. Det här kan drabba precis vem som helst och det är skrämmande att tänka så. Men samtidigt är det ju en källa till kraft att det här är någonting vi har gemensamt. Vi borde ha lätt att prata om det här och lätt att hjälpa varann i den här situationen. För det går att känna sig in i vad det här handlar om, även om man inte kan veta exakt förstås, om man inte själv har varit med om det. Hur känner du kring stöd du har fått från olika håll? Alltså eftersom vi har pratat så himla mycket i familjen, jag erbjöd stöd på jobbet och det gjorde Caroline med och hon tog stödet, men jag sa att jag återkommer om jag känner att jag behöver det. Nu är jag ganska stark i mig själv och jag har försökt att bearbeta min sorg på ett bra sätt och det skriver jag mycket om i min bok, just hur viktigt det är och att livet går vidare även utan Kristoffer, fast han alltid finns med mig. Och sen har jag gått, nu tog jag på mig den här lilla pinnen som har snurrat runt, men det är en utbildning i första hjälpen för barn med psykisk ohälsa som jag har gått och som Karolinska institutet har anordnat. Och den gav mig också jättemycket
tillbaka och hur viktigt det är att ta de här tecknena på. Hade jag gått den innan så hade jag kanske kunnat agera på ett annat sätt. Men man kan inte gå och klandra sig själv för varför gjorde jag inte så, varför gjorde jag inte så. Jag har också haft de tankarna, men kommit fram till att hur mycket jag än klandrar mig själv och hur mycket jag än bankar på mig själv så får jag ju inte tillbaka Kristoffer. Utan nu försöker jag att se det ur ett annat perspektiv, att jag kanske kan hjälpa någon annan istället. Mm. Men de tecknen som vi ändå ska försöka liksom göra oss mottagliga för, vilka är de? Dels när om vi talar om unga människor som förändras, som visar tecken på att man inte bryr sig om livet, som kanske slutar bry sig om jobb, skola, som vänder på dygnet, som slutar prata, som slutar skratta. Den typen av förändring ska man alltid reagera på. Sen ska man alltid reagera när någon säger att man inte vill leva eller att man inte orkar med sitt liv, därför att precis som du tar upp det här, vad är det som händer när en människa går från tanke till handling? Det vet vi egentligen ganska lite om. Mm. Det är väldigt vanligt att tänka på döden som en utväg. Mm. Men det är förhållandevis ovanligt ändå att dö genom självmord. Hur ska man reagera? Man ska vara ganska kraftfull och visa att man är orädd. Man ska ställa de här svåra frågorna. Det är aldrig farligt att ställa en följdfråga som handlar om döden och handlar om självmord och handlar om att jag verkligen vill veta hur du tänker. Och det här ansvaret kan vi inte enbart lägga på familjen och föräldrarna, utan det gäller ju oss alla. Det kan ju vara så att ett barn till exempel skonar sina föräldrar, skonar sin familj genom att inte berätta, för att man vill inte skrämma dem som står närmast. Och därför är det så viktigt att vi andra följer upp. Tänker du på döden? Tänker du på självmord? Och sen ska man vara väldigt kraftfull i att hjälpa den här personen att söka hjälp. För att man är så ambivalent och man är så rädd i den situationen så man orkar ofta inte ta initiativ. Så bara att någon säger, jag har beställt en tid till dig, jag följer med dig till husläkaren eller vad det nu kan vara. Mm. Jag måste bara säga att om man vill läsa mer så kan man läsa Konsten att rädda liv som du har skrivit, Ulla-Karin. Och så din bok då som heter Jag orkade inte leva. Tack snälla Liselott för att du kom hit och berättade om Kristoffer. Tack. Tusen tack båda två. Mm. Tack.